Det är bra, Fredan. Gärna underhook. Där ja. Och så stäng den högt. Huvudet på andra sidan nu. Stanna på topp. Ta ryggen, ta ryggen, ta ryggen. Yes. Ja, den kommer komma. Ett ryck, boom. Två lika. Bra. Sittbältskoppling. Följ ryggen. En hook först, vänsterfoten först. Nej. Stanna på topp nu. Sparka ut och vänd upp. Bra. Yeah.